Tjenare på er och välkomna hit ska ni vara. Ja, det är trist och tråkigt, men... In your car, it's warm. Tjena på er. När mörkret sänker sig så sitter jag här och tänker och väntar med spänning på min nya... Ja, ny är den inte. Den har lämnat in den, va? Den där iMacen som hårdisken hade pajat på. Jag vill gärna ha tillbaka den nu, va? Men jag får vänta som alla andra. Det gäller er om man har inte grejerna hemma, va? Så kan det vara ibland. Men jag får den så småningom när... De gör ju väl besked snart, denna veckan kanske. Okej.